Hej. Ja, jag vet inte hur många av er som känner till Videoplaza. Det är ju som sagt en business-to-business startup, vill jag gärna kalla oss fortfarande. Men vi gör alltså en annonsplattform som framförallt de stora tv-kanalerna använder för att visa annonser när de visar tv på nätet. Men det är också ett gäng andra som använder det där. Vi har sålt till ungefär 100 mediebolag runt om i 30 länder och når ungefär 300 miljoner unika användare varje månad. Så att, när ni ser tv-reklam på nätet så är det ganska stor sannolikhet att det är mitt fel. Men jag blev i alla fall ombedd att innan jag ska kliva på den här panelen ägna 5 minuter åt att berätta någonting för er som jag önskar att jag hade känt till innan jag började. Och jag tänkte lite på det där. Det första som kom upp var faktiskt någonting som jag listade ut redan innan jag började. Och som var en av de stora anledningarna till att jag faktiskt vågade säga upp mig från mitt fasta jobb och min trygga månadslön och satsa. Och anledningen till att jag vill ta upp det är för att jag under resans gång sen har lyckats glömma bort det och fått liksom återupptäcka det gång efter annan. Jag tror att det jag försöker säga är att man har inte så jävla mycket att förlora egentligen. Jag sa faktiskt till mig själv när jag valde att som ganska nybakad journalist som jag ändå var då hade fått fast jobb i journalistbranschen, vilket redan då var väldigt, väldigt svårt. Så intalade jag mig själv att det är jättesvårt att svälta ihjäl i Sverige. Och jobb kan man alltid få nya. Och det som jag verkligen har tror jag, fått belägg för sen, ju fler framgångsrika och mindre framgångsrika företagare och entreprenörer som jag har lärt känna, det är att om man inte ens vågar hoppa, då har man liksom förlorat innan man ens har börjat. Så det gäller någonstans att liksom hitta plats att verkligen köra på heltid. Leva på besparingar eller knäckebröd och havregrynsgröt eller vad det kan vara. Och jag har väldigt mycket respekt för att jag var 25 och inte hade några barn när jag började. Och det kan vara mycket, mycket svårare för andra som är i andra situationer. Men jag tror också att det här är en av förklaringarna till att vi ändå har en så pass hög framgångsrik internetstartup per capita eller framgångsrika företag per capita överhuvudtaget i Sverige, att vi ändå har någon form av plattform att stå på i Sverige till skillnad från vissa andra länder där fler har chansen att på heltid satsa på drömmen och försöka vinna stort liksom. Och sen när ni kör, vi har haft en ganska tacksam resa på Videoplaza där vi har längs med vägen rest ungefär 120 miljoner i riskkapital och vi har liksom, även om vi har gått igenom stålbad och så vidare så har vi aldrig egentligen behövt skära drastiskt i personalstyrkan. Men alla som har drivit bolag kan nog hålla med mig när jag säger att det kommer att komma stunder då ni liksom står där med kniven mot strupen och verkligen måste betta bolaget och väldigt, väldigt många människors framtid. För att det helt enkelt är den situationen bolaget är i. De där grejerna kommer att komma tillbaka. Så det är då jag har fått återupptäcka och påminna mig själv om att så här, fan, worst case scenario är inte så jävla dåligt. Liksom. Jag kommer ha kvar min familj, jag kommer ha kvar folk som älskar mig och det är bara pengar jag kan förlora. Liksom. Om jag inte ens försöker, då kommer jag bara bli besviken på mig själv. Och sen får man betta hårt. Det var det jag ville säga. Jättetack, Alfred. Medan vi fixar till ordning här för nästa panel, kan någon komma och ta hand om det? Har vi några frågor till Alfred? Inga på Twitter, men här har vi en fråga. Har vi en mic här? Jag kan hoppa ner här. Här har vi en mic. Hejsan, Kristoffer från Corsio. Och egentligen bara fråga till tidigare ämnet. Growth hacking men för B2B. Vad har du att säga där och dina tankar? Jag tycker Kalle från TikTok uttryckte det ganska bra att det handlar om att inse vad growth hacking är för din bransch. Videoplaza är ju ett bolag där vi liksom med 120 miljoner riskkapital och nu 80 pers runt om i 7 länder har tagit 100 kunder. Men de är jättestora, många av dem. Och där handlar det just om, alltså vi har fått lära oss väldigt, väldigt mycket om traditionell enterprise sale. Och där är det nog mindre empiri och konverteringsmönster och mer hur fan ser man till att få stolen bredvid på liksom, middagen? För det finns några väldigt få beslutsfattare och det gäller att nå dem. Liksom. Och det där skiljer sig nog från alla olika bolag tror jag. Men för oss handlar det ju om egentligen att optimera hur får vi liksom en 10 miljoners deal att gå från en säljcykel på 24 månader till 12. Det är liksom hela skillnaden mellan framgång och misslyckande.
Jättetack. Om du tar en stol här, stanna kvar.